alls bra. Är allt i sin ordning? Nej, jag tycker de bruna bönorna är alldeles för bruna. Ja, det är ju bruna bönor med fläsk. Ja, det hjälps inte. Du får skicka tillbaka dem där de kommer ifrån. Sådär, ja. Nej, Björn, du fortsätter att äta. Så jag vill bara ta tillfället i akt och säga att jag tycker du har gjort ett väldigt bra jobb. Jag gillar verkligen dig, Björn. Tack. Kebab i pitabröd och hummus. Nej. Verkligen inte. Vi är absolut inte hummus överhuvudtaget. Jag skulle ta ut dem där med en gång bara. Sådana påhopp man får höra här. Iväg med dem bara. Jag är gift sedan många år tillbaka och det är Björn, du är gift. Nej. Björn är också gift. Lyckligt gift med en kvinna. Jag åkte kust till kust i Blekinge med husvagnen i sommar. Det var väldigt trevligt. Här kommer dagens soppa. Vad är detta för soppa? Det är svartsoppa. Nej, den åker ut igen. Vi kan ta in två skålar med filmjölk istället. Gärna vit filmjölk. Vit.